kalender som allt för fort och slut. På väder lovas det att snön den kommer snart, men nu är den 24 och packen den är bar. Släkten samlas alltid till Kalle klockan 3, och här börjar historien om hur julen kan gå fel. Vart är fäckkontrollen men du står i vägen? Här kommer glögget, ska du inte hjälpa till att de alltid ser när ni välter en gran? För julen får man ta från det understa lagret. Där kommer tom, var det sås på min konjak? Först ska vi äta morfar och sommar. Akta ljuset när du brinner katten. Och gud vad jag älskar den här heliga natten. Äntligen är det jul, sluta stressa, ha kul. Snälla, det är för barnas skull. Jag hatar det här. Du, schyssta, snälla. Ja, jag gör det den här gången. Det här är sista gången. Okej. När maten ätits upp och det knackar på vår dörr, är dags att öppna klapparna, då korkar morsan upp. Flera timmars klapputdelning då vår tomte har fått nog. På någon släkting som samlar papper som spar till nästa år. Kan inte fatta att man endast mjuka klappar fått. Man försöker hålla minen för det är ju ändå jul. Nu kommer tomten, var är dina renar? Behöver batterier, det är inte inkluderat. Kaffe till konjak och kaka på det. Det var kul att ni kom, vi kör nyår och ser. Felfärg, kvitto och bytesrätt. Försöker hålla smile. Jag är ledsen för granen, ingen fara, vi gör det för barnen. Äntligen är det jul, sluta stressa, ha kul. Vi tänder ett ljus, äntligen är det jul. Äntligen är det jul, tomten kommer till slut. Äntligen är det jul, sluta stressa, ha kul. Vi tänder ett ljus, äntligen är det jul. Äntligen är det jul, tomten kommer till slut. Jag smakar helst. Den här granen på julen får man ta.